göra med vår väg av snö. I vår driva ska vi driva en servering som en koja som är byggd av snö och is. Kom och flyga, kika in i vår servering. Vi kan fixa det tillsammans på något vis. En pankestack, två soppar med bröd, med fyllning, en grillad med bröd. Ursäkta, vad rekommenderas idag? Och en gryta. En sallad. En lyxig choklad.